I Örebro har ett upprop för att få igenom en folkomröstning om en kritiserad satsning på så kallade superbussar nu underkänts av kommunen. Enligt kommunens granskare är så mycket som en tredjedel av namnunderskrifterna ogiltiga. Och detta gör då att uppropet inte kommer upp i det antal underskrifter som krävs för att kommunen ska behöva ta upp frågan om folkomröstning. Örebropartiets Marcus Allard kritiserar nu granskningen och talar om citat uppenbart fuffens. Vi har med oss Marcus Allard på länk. Välkommen Marcus. Tack. Kan du först ge en liten bakgrund bara till oss som inte kan lokalpolitiken här. Vad handlar det om för satsning och varför är du och andra tveksamma till den här satsningen? Det handlar om en infrastruktursatsning som kallas för antingen Bus Rapid Transit, förkortas BRT, eller superbussar som det också så neutralt heter. Och det handlar om att bussarna ska få en egen bussfil. Så att man kommer då klämma ihop bilarna på viktiga genomfartsleder där det nu är två filer, kommer bilarna få en fil. Och det här är örebroarna skitförbannade på, för man har redan gjort en massa byggnationer och stadsplanerat på det här sättet där man vill alltså straffa bort bilisterna. Och argumentet för att införa superbussar är ju som vanligt att man ska kompensera för Xi Jinping och Kinas utsläpp då. Så då ska Örebro kommun rädda världen. Och grejen är att det här kommer kosta alltså miljardbelopp. För det här är ju bara första etappen nu som de har börjat bygga. Örebropartiet, Liberalerna och Sverigedemokraterna, de tre partierna har röstat nej till det här i kommunfullmäktige. Sen så behandlades frågan också i regionfullmäktige ska sägas. Och sen har ni alltså genomfört en insamling av namnunderskrifter för att få igenom en folkomröstning. Stämmer det eller? Ja, precis. Ett så kallat folkinitiativ som Liberalerna tog initiativ till ska sägas. Men vi har ju varit med och magsårat ihop de här underskrifterna. Dels vi tre nej-partier då, men också då den här oberoende Facebookgruppen Trafikupproret. Och sen en massa företag, alltså privatpersoner som inte har någon som helst koppling till partier. Så då har vi jagat in, man ska jaga in 10% av de röstberättigades underskrifter. Så ungefär 12 000 namn behöver man få in då för att man ska kunna lyfta det här. Och vi har jagat in runt 15 000 till 15 500, typ 15 200 där kring. Namnunderskrifter då. Det är ganska mycket namn i en kommun som Örebro. Och nu har alltså den insamlingen underkänts som jag förstår rätt. Och du är kritisk mot det här underkännandet. Kan du beskriva lite vad det här handlar om? Ja, jag har ju lagt ut ett klipp på dels Örebropartiets Facebook men också på vår YouTube-sida där jag ringer upp en av de här granskningsansvariga tjänstemännen. Som inte bara utöver att vara då granskningsansvarig tjänsteman som ska vara då opartisk, så är han ju också då, han har inte bara kopplingar till ett annat parti utan han är också då aktiv socialdemokratisk regionpolitiker, och inte bara det, han har också röstat för införandet av superbussarna när det behandlades i regionfullmäktige. Och det här är ju det partiet som har störst intresse av att folkomröstningen inte ska äga rum. Det finns ett klipp på när jag ringer upp honom och frågar hur de har, jag menar, hur de har granskat de här underskrifterna egentligen. Och då säger han ju rakt upp och ner att de har varit väldigt nitiska när de tittar på adressuppgifter. Och det rimmar inte med hur lagen är formulerad. Utan lagen säger ju uppgifter om adress. Om man tittar på förarbetena så är det också tydligt där att det här ska inte väga alldeles för tungt. Jurister på SKR som vi varit i kontakt med säger också att nej, men det är inte säkert att du behöver ha med postnummer. Så det här är väldigt godtyckligt. Och det är ju glasklart vad det här handlar om. Om den här frågan skulle gå vidare till kommunfullmäktige så skulle det bli väldigt, väldigt jobbigt. Inte bara för Socialdemokraterna utan också för Moderaterna som tidigare har röstat ja till införande av superbussar. Och sen när de upptäckte att deras väljare inte heter Mona Sahlin som tycker det är roligt att betala skatt, eller häftigt att betala skatt över citatet, så svängde de till ett nej. Så att då har man stoppat det på det här, i den här liksom byråkratprocessen då. Men de här sakerna då som man anser saknas här, adressuppgifter, är det så att människor kanske inte har varit så noggranna när de har angett sina uppgifter och att de har då slagit ner på det? Eller hur har de kunnat slå ner på de här detaljerna? Jag har inte fått se de granskade underlagen än. Okay. Det ska också sägas att det som kom alldeles nyligen att jag begärde att få en lista på alla tjänstemän som har pillat på de här papperna, men det vägrar kommunen lämna ut nu. Jag vet inte varför de ska mörka det nu också. Nej. Kanske för att det kanske är fler tjänstemän som också extra knäcker som politiker. Men har folk varit noggranna? Det är väl klart att det är kanske någon som har slarvat med ett postnummer eller kanske bara skrivit ringvägen istället för att skriva ut gatadress och sådär. Men om man tittar till förarbetena så ska inte det här spela någon jävla roll. Utan det här, nu har ju de varit hur nitiska som helst för att
för att kunna fälla det här. Och jag har ju inte ens fått se papper. Alltså för mig är det uppenbart att någonting är väldigt fuffens här. Och bara av det som jag har berättat, att så här, ett, det är en sossepolitiker som är den här tjänstemannen som är granskningsansvarig. Mm. Alltså lek med tanken att det här hade hänt i Ryssland. Mm. Hur tror du svenska medier hade sagt då? Så här, ja, en politiker lierad med styret i Ryssland är den som räknar rösterna. Mm. De hade ju skrikit sig hesa om korruption. Mm. Så vad var det man skulle uppge egentligen? Var det namn, personnummer och var man bor helt enkelt? Vad är det där det handlar om? Ja, det är ju precis. Det är datum, det är för- och efternamn, namnteckning, fullständig personnummer, alltså inkluderat fyra sista. Och sen så då uppgifter om adress. Mm. Så det är ju, ja. Mm. Och då, det ska ju, i förarbetena så står det som sagt att det ska ju typ inte ens behövas. Har kommunen svarat på din kritik här angående granskningen eller? Nej, men det kommer väl låta som vanligt att man ska inte lyssna på Marcus Allard för att han är bara en skrikig populistisk haverist. Det är ju så här, och grejen är att det är inte bara kommunen utan det här är ju problem med lokal media också. Alla de SVT, P4, Nerikes Allehanda, de här tre stora, de har blivit tipsade om det här. Mm. De kommer inte göra någonting på det, verkar det som. Och det är det här som är det riktigt jävla obehagliga, ska sägas. För att det här är ju uppenbart. Alltså det borde ju vara uppenbart. Det här är ju fuffens. Mm. Det är ju någonting fuffens här. Alltså det här är... Och de kommer inte göra något av det, för att då kommer de ju riskera att gynna Örebropartiet då. Mm. Men utifrån låter det som att man helt enkelt skulle tillåta en ny granskning av de här namnunderskrifterna. Kan inte det komma till att man granskar det på nytt med nya människor? Att man kontrollräknar rösterna som man gör idag? Jag hoppas det. Man skulle ju också kunna spetsa till det och säga så här, jag skulle kunna räkna de här underskrifterna. Jag menar, kan sossepolitiker få räkna dem så borde väl ÖP-politiker få räkna dem. Mm. Så. Men det förstår man ju att nej, men det låter ju inte bra. Men att det är klart att vi vill ju få till en extra granskning av det här. Och vi är ju också beredda att gå till domstol och så här. Men det viktigaste med det här är ju att det måste ju ut. Det här måste ju ut för det här är ju Socialdemokraterna. Mm. Det här är ju det socialdemokratiska partiet och det här är ju också personer som är involverade i, det är ju samma klientel som är involverade i att organisera val här. Mm. Och det är också då tjänstemän som vi har fått göra, men inte då specifikt den här Peter då som vi inte gör. Och jag vill inte att man drevar specifikt mot honom, det är inte meningen så. Jag vill bara lyfta upp det här liksom systemfelet någonstans. Mm. Men att det finns ju tjänstemän som har varit involverade i den här processen som också har organiserat alltså riksdagsval och EU-val här. Och när vi har påpekat att det saknas röstsedlar eller att valförrättare gömmer röstsedlar och så här, då säger man att de ska göra någonting åt saker, men ingenting händer. Så det är ju det här som man måste titta på. För det här är garanterat inte isolerat i Örebro. Jag tror att det är nog dags att börja undra lite hur fan det går till här. Mm. Ja, för jag tänkte lite innan här att det är ju ganska allvarliga anklagelser ändå som du kommer med faktiskt. Ja, definitivt. Men så här, vi har kontrollerat de här namnen. Vi hade en felmarginal på 10-12%. Mm. Och då har vi också varit stenhårda i att titta på just adresser. Så vi gick också längre än vad lagen föreskriver när vi gjorde vår egna interna koll. Att de här nu ska ha trollat fram då att det ska vara i själva verket en tredjedel av alla de här underskrifterna. Jag är jäkligt svårt att tro det. Och för mig räcker det med att konstatera att granskningsansvarig tjänsteman parallellt är aktiv regionpolitiker. Och i det här samtalet, alla kan lyssna på det, det ligger ute, så frågar jag så här om han tycker att det är något problem. Och han förstår ju att jag tycker det. Men han säger då att hans överordnade inte har sett något problem med det. Men du menar att det föreligger i alla fall en uppenbar risk för jäv här, och att det ska räcka för att man ska granska det här? Är det så du tänker ungefär? Ja, absolut. Mm. Det sägs ju självt. Alltså, återigen, vi kan ju leka med tanken. Skulle det vara okej att jag granskade mina egna jävla underskrifter? Det är så här, det här är ju, han har ju rustat för den här frågan. Han har ju starkt intresse, han och hans parti har ett starkt intresse om att det inte blir en folkomröstning, att Örebroarna inte ska få tycka till om det här. Ja. Och framförallt att frågan ska tystas ner och att lokalmedierna inte ska skriva om det. Okej. Bra. Tack så mycket Marcus Allard för att du ville vara med på Riks. Och tack alla för att ni tittar på Riks. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.